Det luktar saffran och pepparkakor. Julkommersen är i full gång, likaså pianostämningar i diverse hem och kyrkor inför julen. Idag befinner jag mig i en kyrka utanför Varberg och konkurrerar här med en dammsugare som är igång. Spännande upplevelse att stämma piano samtidigt. Nu får ni en utmaning av mig. Vad är det för intro? Vi tittar alltså på tangenttryckarens adventskalender onsdag 17 december. Vad var det jag spelade? Vi ses snart igen. Ha en fortsatt god dag. Hej.